Fimpen, äntligen dags för matchspel. Vad säger du inför morgondagen? Ja, det är alltid kul med match. Och vi behöver väl en vinst till för att komma till slutspel i den här trophy-cupen. Så att det är väl det vi siktar på nu till att börja med. Men det är klart, det är kul med match. Senast när vi mötte Luleå så var det ganska hett. Det var Serie A och allting möjligt där som kom från din mun. Finns det några känslor kvar? Ja, det är klart. Det har inte bytt så mycket spelare där uppe. Så att, men det är alltid, man vill alltid vinna och det är klart det kanske lite heter ett slutspel. Men det är bra att sätta sig respekt direkt. Och får se. Jag har inte en aning om hur det här laget är. Men vi ska sätta sig respekt och vinna. Nu möter vi två elitserielag och då gäller verkligen att visa vilka som bestämmer. Jag vill se hur skillnaden är mellan möten med utländska lagen och sen nu elitserielag. Det är väl lite roligt med att andra lag sådär, men det är klart nu när det är så här nära in på serien så vill man verkligen spänna musklerna lite och visa att till Hovet kommer man liksom inte bara hämta poäng, utan det är tufft vare sig det är försäsong eller om det är slutspel eller säsong, eller det ska alltid vara tufft att komma hit och det måste vi visa. Hur tycker du att de här utländska matcherna är som värdemätare om du jämför med att möta elitserielag? Det är kul att spela lite annorlunda, de spelar lite annorlunda hockey med de här utländska lagen, men samtidigt så är det de här vi ska möta, Luleå och Linköping som möter nu, det är elitserielag och det blir lite mer, det sätter sig ändå i huvudet även om det är försäsong, och vinner man de här hemmatcherna, de kommer ihåg det liksom, och det är, som jag sa, det är spänna musklerna lite nu, det är snart seriestart och det gäller att vara igång. Hur känner du inför den här säsongen då? I fjol så började det inte så bra, men sen så ryckte du upp det ordentligt. Ja, det känns bra, det känns som varje säsong, men jag tycker det, hela laget känns riktigt bra och det är stabilt hemåt och gör även mycket mål, så att för lagets skull känns det riktigt bra, och jag har väl lite, jag blir gammal nu, man har lite startsträcka, men det börjar kännas bättre och bättre nu, så att jag börjar lära mig vad ska vara i år igen. Inga åldersgräns på det övrigt? Nej, faktiskt inte, det är, jag får köra lite hårdare bara, det är det för varje år, men jag känner mig fräsch, så att jag längtar till starten av elitserien.